Hallå och välkomna till en ny video. Här kommer två märkliga saker som var med i senaste spökjakten. Det första är, det ser ut som att det står en person längre bort i korridoren där jag filmar snabbt ditåt. Jag ska få se snart här. Vänta lite. Där, jättesnabbt. Tar du repris? Där ser ut som det står någon längre bort i ett rum. Kollar igen i repris. Där. Man ser det tydligt. Frågan är om det är jag som speglas på något sätt där inne. Eller om det är något annat. För det ser inte ut som att det är någon fönster där. Men det ser lite märkligt ut. Det andra konstiga jag hittade är, kolla nu här. Jag går och filmar, så filmar mot ett fönster. Och då ser det ut som någon tittar in. Titta, det ser ut som det står någon där nu. Och där försvann den. Som med någon huva på sig eller något. Uff, och den är lite före kameran. Så de synkar inte riktigt i rörelse, ser ut som. Den går före kameran. Så är det en illusion eller är det kameran som gör det? Skriv gärna vad ni tror. Och gillar den här så prenumerera på vår kanal. Så syns vi i nästa video. Ha det bra. Tjo.